Tja, ser kläderna på mig idag. Lite annorlunda klädsel idag. Med lite höstfärger. Det börjar jag göra det. Det är lite gult och brunt. Det är lite gult och brunt. Det ser varit gult och brunt och orange och lite färgade sockar. Färgade sockar, orange och brunt. Jag testar mig fram just nu om alla höstfärger för tillfället. Jag tänkte säga så direkt. Jag tänkte filma nu innan middag för att jag äta fem eller färg spelar ingen roll. Då kan jag se på lite historia. Det är ju omöjliga historia, tänkte jag i alla fall. Det blir lite annorlunda kväll här tänkt. Faktiskt. Jag vill bara vara snäll mot min flickvän bara. Idag är det hennes första jobbdag. Idag. Jag ville bara säga det. Hennes första jobbdag idag. Jag ville bara gå med henne idag bara. Så får hon komma igång i jobbet och kunna göra. I alla fall jag vill ha. I alla fall. Jag vill bara vara snäll med mig. Jag vill bara komma igång. Bara. Så det blir jättebra lite senare. Sen på samma tisdag. Sen det är typ hockeykväll också faktiskt. Därför borta klippet i sängen. Borta match ikväll. Ja, det är borta match idag i alla fall. Så jag kan inte se på matchen ikväll. Faktiskt är jag på via play. Så jag kan inte se den matchen i alla fall. Men jag kommer följa det på telefon. Jag har tänkt. Jag skriver till någon kväll också. Har jag tänkt. Och till Thomas. Så Thomas och flickvän. Jag har typ hockeyreferat idag. Faktiskt. Bortamatch mot Templia idag. Så får vi se hur det går. Ikväll om det då. Kanske ska göra en ny serie om CHL sen. Kanske jag har inte tänkt tanken, men nu gör jag det. Så jag ska byta kläder till det. Här tänkte ikväll. Följa den på telefon. På CHL-appen eller på några. Jag hoppas att några använder matchen och jag kan följa och se. Så jag kan inte ikväll faktiskt göra det. Så jag inte träffa henne ikväll på grund av den grejen. Så jag har också tänkt göra något ikväll också. Så inte duscha ikväll. Kanons. Jag har lite tid över ikväll så tänkte jag för att vässa alla mina pennor ikväll. Det är mitt jobb idag. I alla fall här inne. Det hade jag tänkt i. Men jag tänkte bättre ta idag än senare. Så jag kan skriva lite mer här inne. Jag tänkte göra lite sånt bara. Och självklart måste jag göra en sak till innan CHL-matchen börjar. Det här finns väldigt matchen tänkte jag i alla fall. Så det blir lite annorlunda ikväll men och sen ser det lite bra då. Jag vill bara vara gullig pojkvän. Jag vill vara gullig och snäll pojkvän till Veronica bara. Det är bara det jag vill. Jag älskar henne så mycket. Jag vill bara hennes bästa. Jag vill nog se mig kväll på den här grejen. Jag är lite för sentimental i veckan faktiskt. Jag har haft lite upp och ner vända veckor nu ett tag. Jag är sentimental i veckan i alla fall kan jag säga. Jag tänkte på en annan grej.
just nu. Ja, jag tänker på någon annan människa som är mindre. Jag har typ överhet med Målby och så. Och jag tänker på Alma faktiskt. Mycket mer nu. Jag saknar Alma väldigt mycket. Väldigt mycket. Just för tillfället är det sentimental. Tänker på henne. Jag ska skriva min syster för jag tänkte också. Jag är bara lite sentimental. Den här veckan tänker jag lite extra på henne. Jag längtar efter henne bara. Det är jättekänsligt att jag tänker på det. Det är typ inget annat. Jag ville bara få ut min känsla just nu. Vi började förmedla en känsla i min kanal också. Det är mycket som jag har varit med nu. Vet ni att jag ska planer för ikväll? Det är det. Vi får se vad jag säger här också. Men jag har varit tänkt att skriva min flickvän, ja. Självklart. Det är bara det jag tänkte. Idag. Och ingen är får se vad som händer i veckan då. Jag vill bara gå försiktigt fram med henne. Så hon får komma ikapp. Jag vill också komma ikapp lite grann. Som blir lite piggare senare. Så jag träffas henne oftare. Jag vill bara vara smart. Och gullig pojken. Det är bara det. Jag vill vara snäll med mig. Vad som helst. Jag gör vad som helst för henne. Ja. Vad som helst för henne. Bara. Det verkar bli bara lite mycket. Ja, jag tänker att jag ska bara räcka. Jag tänker bara på, som jag sa nyss, Alma. Jag tänker på Alma så mycket som helst. Jag saknar det så mycket som helst. Supermycket. Jag kan inte släppa tanken. Ursäkta. Jag är ute. Du är sentimental. Idag filmar jag. Det är tisdag. Jag vet det är tisdag idag och jag filmar mig nu före middag. Jag hade tänkt läsa en bil på torsdag. Jag vet inte. Ja, på torsdag ska jag filma igen. Tänkte jag. I alla fall. Ja, på torsdag vet inte hur det var. Men jag ska också till flickvännen på kvällen. Jag längtar inte riktigt på torsdag för jag ska till karläkaren. Ja, jag har inte kommit bort något ifrån tungan. Jag visade en gång faktiskt. Den hör inte bort. Inte från tungan. Den hör. Men jag längtar inte riktigt. Bara att ta bort den valen. Ja. Jag är lite bägge och känsliga med den där grejen.
Det ser mig till botten och den andra känslan. Den tänkte. Jag har 2 känslor där. Men hoppas jag mår bra ändå. Ja. Ni vet nu hur jag mår idag. Det var lite hungrig i magen. Just nu. Ja, men jag ser på något som jag tänkte. Jag vet nu. Det är ganska så lugnt. Då syns vi på torsdag. Jag vet inte när i alla fall. Nej, hur och var. Jag vet inte när, hur och var då. Men så får vi se då. Så säga. Så är alla. Säg om mig på veckan och jobba. Och vila också med rast någonting. Då syns vi senare på torsdag. Det är lugnt. Efter ta lugnt också. Då syns vi på torsdag. Puss. Så är alla. Hej.